Tack Andrea. Då sätter vi igång och hälsar alla välkomna till lunchföredrag från Riksarkivet. Det är kul att så många är med. Jag heter Claes Westling och jobbar med programverksamhet på Riksarkivet. Och till min hjälp idag så har jag Kerstin Söderman som kommer att ta hand om frågestunden under de sista 10-15 minuterna. Lite kort om föredragsserien innan jag lämnar över till dagens gäst, Stefan Ingesson från Riksarkivet i Vadstena, som ska berätta om ny kunskap om Karl XII:s drabantkår genom medicinska recept. Inom Riksarkivet finns kunskap om arkivens innehåll och funktion i samhället och om användning av dem. Och för att dela med oss av den här kunskapen erbjuder vi den här serien med digitala föredrag. Vi berättar om historiska händelser och företeelser, vad som finns i arkiven och hur du hittar information hos Riksarkivet. Vi har valt att hålla de här föredragen vid lunchtid för att så många som möjligt ska kunna delta. Föredragen spelas in och publiceras i Riksarkivets YouTube-kanal. Passa på att ställa frågor om dagens ämne i chatten under föredraget, så besvarar vi så många som möjligt under de sista 10-15 minuterna. Skulle det bli så många frågor att vi inte hinner besvara alla, går det bra att höra av sig till Stefan i efterhand. Hans e-postadress kommer att ligga sist i hans presentation. Och nu till dagens gäst, Stefan Ingesson, som kommer att bidra med nya perspektiv och mera inträngande detaljer gällande arméns läkemedelsterapi och förskrivningsmönster ända ner på individnivå under stormaktstidens sista decennium. Varsågod, Stefan. Tack så mycket för den presentationen. Hoppas det hörs bra, ljudet är bra. Väldigt trevligt att vara här och få chansen att prata om mitt forskningsprojekt som har pågått i minst 10 år vad gäller drabantkåren som Claes nämnde. Och det har ju inte bara varit de medicinska recepten jag tittat på utan även den militärhistoriska delen. Så det är lite blandad kompott. Men om vi börjar med att beskriva min forskning som då har utmynnat i den här boken, Kungens män, Karl XII:s drabantkår, så kan man ju börja med att sätta hela forskningen i någon form av kontext. Så att man förstår vad de här drabanterna hade för funktion och vem de var helt enkelt. Och så kommer vi in på den medicinhistoriska delen på slutet. Man kan ju säga att ordet drabant härstammar förmodligen från det tyska traben som syftar på en oberiden livvakt hos de mer välbeställda i samhället. De här trabanterna som de kallas för fanns ju redan förmodligen på medeltiden på kontinenten. I Sverige dök de upp i samband med Gustav Vasas val till konung 1523. Men som benämning går den ännu längre tillbaka i tiden i Sverige, ända tillbaka till 1471, det vill säga då riksföreståndaren Sten Sture härskade i landet. Här ser ni på bilden en drabant som finns på Vadstena slott, nämligen i läsesalen på landsarkivet i Vadstena. Det föreställer hertig Johans drabant. Och hertig Johan, han var alltså son till Johan den tredje. Och ni ser på den här väggmålningen att den har en klar inverkan från spanskt klädmode. Det är tidigt 1600-tal. Och det är ju också så när det gäller drabanter att varje medlem till exempel av Vasaätten, den kungliga Vasaätten, hade en egen drabantstyrka som tjänstgjorde som livvakter. Och till och med även de svenska generalguvernörerna hade egna uppvaktande drabanter. Allt enligt 1634 års regeringsform. Även på denna bild, det är ju två drabanter som står där i läsesalen i Vadstena,
så har vi en drabant som står med sin traditionella hillebard, även benämnd drabanthillebarden. Den här hillebarden den påminner om en stridsyxa med en kraftig spets i änden, men har ett betydligt längre skaft och kunde användas till såväl hugg som slag. Den här hillebarden ersatte sen i samband med Gustav II Adolfs bröllop år 1620, då drabanterna började bära bardisanen istället, eller partisan som det även kallas, en äldre benämning på detta vapen. Och det här bardisanen var ett stångvapen för fotsoldaten och användes genom åren framför allt vid vaktuppdrag och ceremoniella sammanhang just för av drabanterna. Och utöver den här bardisanen så beväpnades de också med en värja som bars i ett brett galonerat axelgehäng. Jag kan också nämna att inom drabanterna fanns även de så kallade ståndrabanterna. Det var ett veterangarde kan man säga, bestående av pensionerade drabanter som hade fått goda vitsord. De kallades även för blårockarna och var ju en livvakt för hederns skull kan man säga. Funktionen var rent ceremoniell. Och de här ståndrabanterna som de kallades hade framförallt en framträdande roll i samband med kungliga begravningar. Som vi ser på den här bilden till exempel, det är en bild som föreställer Ulrika den äldres begravning. Ulrika Eleonora som var gift med Karl den XI, hustru och drottning. Och de dök även upp i samband med dop, statsbesök och giftermål de här. De har sin utländska motsvarighet kan man säga, de här ståndrabanterna i den brittiska som ni känner igen, Beef Eaters kallad. Även Demon of the Guard kallas de. Och vi har även påvens egna schweizergarde till exempel. Och sista gången som de här ståndrabanterna fick utföra ett mera betydande tjänsteuppdrag, det var i samband med Karl den 14 Johans begravning den 26 april 1844. Och här ser ni på bilden också de tidstypiska bardisanerna som drabanterna har, står uppställda och håller i bredvid den här kistan. Här ser vi en annan bild på betydligt mer eleganta uniformer och påkostade. Det var alltså slutligen då Karl den 12 som fulländade drabantkåren som ett stridande förband och gjorde dem till sin egen livvakt och litrupp. Det var ju dessa drabanter som en gång fanns i Karl den 11:s omorganiserade drabantkår som från 1675 då var ett drabantkompani inom livgardet som skapades. Och det var alltså denna styrka som Karl XII senare bröt ut ur livgardet alltså och skapade ett eget självständigt och beridet förband. Det har alltså inte förekommit varken senare eller tidigare. Och det här drabantkompaniet till häst var alltså i rang det främsta inom sitt vapenslag. Och dess tydliga elitkaraktär visade sig framförallt under år 1700 då även de meniga drabanterna fick tjänsteställning som officerare. Så samtliga soldater som var med i drabantkåren var officerare. Den lägsta rangen för en menig drabant alltså var ryttmästare. Dess chef, kaptenlöjtnanten, var till exempel generalmajor. Och den här påkostade uniformen som vi ser på bilden, våren 1699, så skulle man nämligen ge drabanterna en ny mundering som var än mer påkostad än de som hade funnits tidigare. Och den här kostnaden för denna fantastiska mundering uppgick till hela 56 000 daler silvermynt, vilket vid den här tiden var en ansenlig summa pengar för kronan att betala ut. Och enligt gjorda beräkningar så kunde man för motsvarande summa till exempel utrusta 4 kavalleriregementen om vardera 1000 man med karbiner och pistoler. Så det säger ju lite om
den här satsningen. Och det förstärker också naturligtvis uppfattningen av att Karl XII ville inför hela omvärlden visa att den här elitkåren skulle bli något alldeles extra. Inom kåren fanns, man kan säga att det var en heterogen grupp, den här Karl XII:s drabantkår. De kom från alla delar av den svenska stormaktsväldet vid den här tiden. Så det var en väldigt stor blandning. Och de, många av dem kom från Livgardet, men de kom även från andra regementen runt om i landet som fick sätta till det bästa manskap man hade då. Och inom kåren fanns en mycket heder och ära som skulle bevakas, vilket ledde ibland till dueller som kanske inte var så populärt, framförallt inte från kungens sida. Det fanns stränga duellplakat som såg till att försöka stävja dessa för armén helt onödiga dueller. Ibland så slutade det med dödlig utgång, de här duellerna. Man försökte få bukt med dessa tokigheter. Så det fanns en hel del stridstuppar inom de här drabantkåren. Faktum är att enligt mina beräkningar så försvann 9% av drabanterna i onödiga, kan tyckas, dueller. Och det kan ju jämföras med att 17% stupade, inklusive dödligt sårade, stupade i strid. Så det var en onödig förlust på det här manskapet naturligtvis. Jag kan tillägga också att Karl XII:s drabantkår utgjordes av 200 man. Och enligt mina beräkningar så var snittet på under hela stora nordiska kriget som de fanns med, drabantkåren, så fanns det ett snitt på ungefär 147 man som kunde tjänstgöra som drabanter. Övriga var antingen sjuka, sårade eller så var det, hade det uppstått vakanser i rullorna helt enkelt. Men ungefär där någonstans var man, strax under 200 man, aldrig fler. Ni kan ju jämföra drabanternas påkostade uniformer med kungens egen uniform som var tämligen enkel. Här ser ni Karl XII:s uniform från 1718 som han bar i Norge när han stupade där vid Fredrikstens fästning den 30 november. Man kan ju fortfarande se leran här från hans ytterrock till exempel från löpgraven där han dog. Den här enkla uniformen som är en stor kontrast till drabanternas pråliga var förmodligen en medveten strategi från kungens sida. Det här var ett förmodligen utstuderat sätt av kungen att visa att han var en enkelhetens man som delade sina soldaters faror helt enkelt. Karl XII identifierade sig med sin armé och i med detta framstod han som en symbol för densamma. Vilket innebar ju också att de vanliga soldaterna hade någon som de kunde identifiera sig med. Han var väl medveten om dräktens militära roll. Att klä sig som soldaterna höjde ju också stridsmoralen och stridslusten. Och det här blev ju ett av Karl XII:s mest typiska särdrag. Han bröt ju också mot tidens gällande normer vad gäller till exempel att bära gradbeteckningar eller utsidningar med galoner och guldknapphål, peruk och så vidare. Vad gäller uniformer så finns det väldigt få bevarade uniformer överhuvudtaget i Sverige. Och inga drabantuniformer finns överhuvudtaget bevarade. Faktum är att det finns endast 3 uniformer bevarade från Karl XII:s tid som regent överhuvudtaget. Dels den här ni ser på bilden som förvaras på Livrustkammaren i Stockholm. Så finns det även en till som också förvaras på Livrustkammaren i Stockholm. Som då bars av kung Fredrik den första av Hessen. Och den tredje uniformen finns i Nyköping. Som bars av den unge löjtnanten Carl Wilhelm Drakenhielm. Som var från Östermalma i Ludgåsocken. Han stupade faktiskt bara 19 år gammal kvällen innan kungen stupade, även han av en kula genom huvudet. Ni ser hans uniform på den här bilden tillsammans med hans hatt här.
Hatten bär fortfarande spår efter den här dödande kartegen. Och av Drakenhjelms karolineruniform så återstår alltså en rock och en hatt. Kvar finns även två skjortor samt en näsduk. Och den här rocken är ju särskilt intressant eftersom det är den enda bevarade av armémodell från denna tid. Och den kan alltså som sagt beskådas i Ludgårds kyrka, Rönne församling i Nyköpings kommun där. Här ser ni en intressant bataljmålning som är tillägnad och signerad, framförallt signerad av Johan Henrik Schildt, men den är målad till chefen för drabantkåren Arvid Bernhard Horn av Ekebyholm. Den här tavlan innehåller många intressanta detaljer. Bland annat är det förmodligen, mig veteligen i alla fall, förmodligen den enda målningen en bild som föreställer Karl XII:s drabanter med den här nya uniformen. Ni ser dem nere i vänsterkanten där. Och ni ser mannen som för en värja framför sig med sträckt arm. Det är alltså kungen själv som anför sina drabanter i den här striden som föreställer slaget vid Dyna den 9 juli 1701. Ett slag som stod mot saxarna. De svenskarna vann en viktig och betydelsefull seger, inte minst tack vare drabanternas insats på slagfältet. Det här är en gouache och pendangmålning och den kallas även trofétavlan. Den lär ha en motsvarighet även över slaget vid Narva, men den har inte ännu återfunnits. Och de har förmodligen tillkommit, som jag sa, på grund av ett beställningsuppdrag från kungen som då var tillägnat Arvid Horn. Och förmodligen för hans stora avgörande insats i de båda slagen då, den Narva och Dyna. En annan detalj man kan se på just den här målen är att det går faktiskt att skönja halmknippen som sticker fram på drabanternas hattar om man tittar noga. Det är en tradition som Karl XII förde vidare från sin far, Karl XI, om att helt enkelt bära igenkänningstecken i samband med strid. Det kan man bland annat se tydligt på Johan Filip Lemkes, en bataljmålare. Hans laverade teckningar över slaget vid Lund till exempel 1676. Här kan man då se att ryttarna bar halmviskor och sen på vänster arm en halmkrans. Och det är ju naturligtvis för att känna igen, skilja vän från fiende som man gjorde det här då. Detta är en detaljbild från den tidigare visade målningen. Och här kan man då i stridsvimlet se bland annat kaptenlöjtnanten som har en tvåa ovanför sitt huvud slåss här, alltså Arvid Bernhard Horn. Och då ser ni lite mer detaljer på de här uniformerna som hade mängder med guldgaloner som ni kan se på bilden. Det gäller att bli antagen som drabant, kan tillägga, att antingen blev man uttagen, eller som termen löd vid den här tiden, man blev förordnad till drabant. Men man kunde också bli rekommenderad av en högre officerare eller helt enkelt söka tjänsten. Och sökte man tjänsten till drabant skulle man visa upp sig personligen för kungen som då valde att antingen kassera eller approbera, som det hette, den sökande. Drabantkåren bestod ju inte bara av soldater utan man hade även en egen stab av personal. En civil och militär personal. Och de hade till uppgift att sköta drabanternas sjukvård, förläggningstjänst, löneutbetalningar förstås, inköp av hästar, sörja för deras själar. De hade alltså präster, predikanter. Folk som reparerade deras vapen och vagnar. Man hade både vagnmästare och stockmakare och liknande. Pistolsmed hade man förstås, sadelmakare, hovslagare. Och man hade även drängar som hjälpte till med
allt möjligt, allt i allo. Sen hade man även en auditör som skötte bland annat drabanternas räkenskaper. Jag kan också lägga till att en drabant tjänade jämfört med en soldat som tillhörde indelningsverket betydligt mer i lön. Och även jämfört med andra värvade soldater så hade man en mycket, mycket högre lön. Men som sagt, Karl XII krävde väldigt mycket av sina drabanter så att de gjorde skäl för sina väldigt höga löner. Och det man kan se spår idag av de här Karl XII:s drabanter i huvudstaden Stockholm här, så hade Karl XII låtit inrätta baracker och stall som kom att placeras på Skeppsholmen i Stockholm. Barackerna är mer kända idag som Långa raden, om ni har talat om det. Och stallet som kallas för Tyghuset idag. Och när det gäller graderna i drabantkåren så kan jag nämna att den menige drabanten, som jag sa tidigare, var en ryttmästare i ett kavalleriregemente. Det var alltså den lägsta graden i drabantkåren. Sen hade man en vicekorpral som motsvarade en kapten, en korpral som var major, en löjtnant som var överste och kaptenlöjtnant, som jag nämnde tidigare, hade alltså generalmajorsrang och var sekundchef, alltså andre chef. Den högsta chefen var naturligtvis kungen själv som var kapten. På den här bilden så ser ni ett mycket intressant och fantastiskt fint bibliotek. Det så kallade Hagströmmebiblioteket som är beläget i Solna i gamla Haga tingshus. Här har jag bedrivit en hel del forskning vad gäller mina recept som beskrivs i min bok. Jag började med att få nys om de här recepten när jag läste en artikel i Nordisk medicinhistorisk årsbok för år 1990 som handlade just om Karl XII:s drabanter och deras krämpor. Artikeln som heter Fältskärer och drabanter i Karl XII:s armé och recept mot deras krämpor är skriven av en medicinhistoriker som heter Gunnar Götberg. Och han noterade i den här artikeln att de här väldigt unika recepten borde beskrivas och uttydas i sin helhet. Man skulle då därigenom få en klar bild av läkekonsten i fält under den här svenska stormaktstidens slutskede och vilka läkemedel som ingick i de här arméns medicinkister. Och det är klart att det gjorde ju att jag blev väldigt intresserad av de här recepterna och försökte få tag på dem. Och tack vare den dåvarande föreståndaren i Haga där, medicine hedersdoktor Ove Hagelin, så räddades de här handlingarna från ett ovisst öde. Och han berättar att de fanns där på Hagströmbiblioteket som han hade tagit hand om de här recepten. Och det visade sig att det var över 600 recept som var utfärdade just till Karl XII:s drabantkår. Det fanns även fler recept som var utskrivna till andra regementen inom den karolinska armén, men även senare recept. Men jag fokuserade enbart på Karl XII:s drabanter där. Där majoriteten då av recepten var utskrivna till. Det här fantastiska, trevliga medicinhistoriska forskningsbiblioteket grundades av Anders Johan Hagströmer, som även var Karolinska institutets första inspektor. Och man kan säga också att dess vackra naturomgivning där i Haga inbjuder också till ett besök. Så jag kan verkligen rekommendera det här stället. Fantastiskt fint. Och Hagströmmebiblioteket idag är ju en del av enheten för medicinens historia och kulturarv vid just det Karolinska institutet, vars uppgift är ju att just tillvarata och sprida kunskap om Karolinska institutets medicinhistoriska arv helt enkelt. Men för att kunna tolka de här recepten så måste man ju även då förstå hur man tänkte
på den här tiden. Hur man botade sjuka. Hur såg läkekonsten ut helt enkelt? Hur var den karolinska sjukvården uppbyggd och så vidare? Vilket naturligtvis underlättar tolkningen och ger en mer förståelse i vad de, hur de tänkte när man försökte bota och hjälpa de sjuka och sårade soldaterna. Och sjukvården vid den här tiden, den vilade ju på den grekisk-romerska vetenskapsmannen Galenos och läkekonstens fader Hippokrates läror. Och de här herrarna grundade ju sin sjukdomslära på den så kallade elementläran som går tillbaka långt tillbaka i tiden. Ända till 400-talet före Kristus pratar vi om här nu. Och den här läkekonsten, den kom faktiskt att, som även kallas humoralpatologin, den kom faktiskt att hänga kvar ända fram långt in på 1800-talet i Sverige. Och den här elementläran som den kallas gick ut alltså på att världen indelas i de fyra elementen som då alltså var eld, jord, luft och vatten. Och där de här då kombinerades med grundegenskaperna som de hade, alltså varmt, kallt, torrt och fuktigt, så bildades all materia i världen. Och den här grundsynen överförde alltså Hippokrates till kroppen genom att beskriva kroppen utifrån fyra kroppsvätskor. Och då blev det blod, svart galla, gul galla och slem. Och de här kroppsvätskorna då, de skulle då alltså motsvara de fyra elementen och ansågs ha specifika egenskaper som torrhet, fuktighet, värme och köld. Blodet till exempel ansågs ha sitt ursprung från hjärtat, den gula gallan från levern, den svarta gallan från mjälten och magsäcken samt det vita slemmet då från hjärnan. Och tanken var ju att om det fanns ett övermått av någon vätska så blev man sjuk eftersom den naturliga balansen hade ju rubbats. Ohälsa är alltså vid den här tiden ett uttryck för brist på balans, eller dykrasi som det kallas, mellan kroppsvätskorna. Det här är utvecklade, det här tankesättet Galenos ytterligare och införde även olika personlighetstyper och temperament i det här. Han hävdade också att kroppsvätskorna var relaterade till människans livsåldrar. Men man kan säga att målsättningen var ju alltså att få dessa vätskor i balans. Och behandlingsmetoderna bestod ju därefter ofta av att man gav patienten kräkmedel till exempel. Laxermedel för att helt enkelt bekvitta det sjuka i kroppen. Alla andra vanliga behandlingsmetoder som förekom var ju koppning och åderlåtning. Och det här är också något som återspeglas bland recepten. Här kan man se att man ofta ger vomitiva läkemedel, alltså kräkmedel, och olika svettningskurer för att driva ut det sjuka ur kroppen. Och vi kan ju även se... Än idag så talar vi till exempel om, vi har olika talesätt som påminner om det här med, som vittnar om humoralpatologins historiekulturella tyngd. Till exempel man pratar ju om att få ner febern. Febern har stigit, man ska få ut förkylningen ur kroppen. Andra talesätt är här pågår till exempel en febril verksamhet eller att han eller hon inte är vid sina sunda vätskor till exempel. Den vanligaste undersökningsmetoden vid den här tiden var uroskopi, alltså urinskådning. Och det var ju för att fastställa en diagnos som då tolkades efter ett bestämt schema. Man undersökte alltså urinen, man studerade dess färg, lukt, smak och konsistens och såg om det fanns blod, slem eller fällningar i urinen. Hade man en röd färg på urinen så var det problem med matsmältningen ansåg man. Var den lila eller till och med grön då var det ett illavarslande tecken för då var man nämligen döende. Men som sagt, man väl fastställt vilken kroppsvätska det fanns ett överskott av inriktades behandlingen främst på att avlägsna det här överskottet genom olika typer av uttömningar som man nämnde. Åderlåtning, kräkmedel, laxermedel, till och med varbildning, koppning samt svettning. Man kan också tillägga att viktiga uppfinningar vid den här tiden som kom under 1600-talet bland annat var mikroskopet, pulsmätaren och febertermometern.
På vänster bild där så ser ni några redskap som fanns i de karolinska fältkistorna som alltid skulle vara med. Där finns till exempel under bokstaven E där så är det en spade för plåsterklistring. Plåster går under namnet en plastrum bland recepten. Så det var mycket vanligt med plåster bland drabanterna. Du har en snäppare vid bokstaven F där som man använder just för åderlåtning. Sen finns det G där, en stor krokkniv och en krumsax. Vi har även en stor bensåg som användes vid amputationer. Och den klassiska förstås lavemangssprutan i mässing där. Här har vi en läkare som fick stor spridning i det läkarfattiga Sverige under 1600-talet. Han hette Philippus Aurelius Theophrastus Bombastus von Hohenheim. Men tack och lov så nöjde han sig med att bli kallad Paracelsus. Och hans lära fick alltså stor spridning i Sverige under tidigt 1600-tal. Det var ju väldigt läkarfattigt i Sverige vid den här tiden. Det var brist på läkare, särskilt på landsbygden då. Paracelsus hade starka åsikter om det mesta. Han var även alkemist och var väldigt kontroversiell kan man säga. Men han införde i alla fall kemisk farmakologi i form av metallföreningar med bland annat salt, svavel och kvicksilver. Han ville bota syfilis bland annat med kvicksilversalter. Kvicksilverbehandlingen hade naturligtvis en viss effekt men medförde samtidigt att patienterna kunde bli kvicksilverförgiftade. Det finns ett cyniskt talesätt här med att en natt med Venus, ett helt liv med Merkurius. Eftersom det berodde på sexuella kontakter. Ett annat läkemedel som man propagerade för denne Paracelsus var vinsten. En biprodukt som uppkom i samband med framställning av just vin. Han återinförde också opium, alltså laudanum, som ansågs vara väldigt svårdoserat och framförallt beroendeframkallande. Han var också en hängiven anhängare till signaturläran, alltså läran om naturens ändamålsenlighet. Där man helt enkelt alltså valde ut läkeväxter efter sitt utseende, lukt och smak. Blåsippan till exempel med sina leverformiga blad ansåg man kunna bota leversjukdomar till exempel. Allt efter devisen lika hör lika till helt enkelt. Och man ska ha klart för sig att alla inte dog på slagfältet. Det var väldigt få som gjorde egentligen. I alla fall om man ser till de här undersökningarna som har gjorts, bland annat av Lars Eriksson Wolke. Att uppskattningsvis 8 av 10 svenska soldater i våra krig fram till 1814 dog i sjukdomar, köldskador eller svält. Alltså 8 av 10. Det innebär med andra ord att endast 2 av 10 dog av rena stridsskador. Och det är ju väldigt, väldigt höga siffror. Här ser vi då recepten, hur de ser ut. Och efter mer eftersökningar för att se om det fanns fler recept så hittade jag även recept på krigsarkivet, 123 stycken närmare bestämt och 365 på Marieberg i Stockholm som också tillhör riksarkivet. Och som sagt var över 600 då på Hagströmmenbiblioteket i Solna. Och de här samtliga är daterade för tiden 1 juli 1703 till och med 15 december 1705. Och de har ungefär en längd på 15-20 cm och en bredd på ungefär 8-10 cm. Och består av tjockt linnepapper naturligtvis som var vanligt på den här tiden. Och de ligger buntvis i kronologisk ordning. Och de här har ofta ett snöre som sammanbinder recepten som är väldigt svåra att hantera. Och majoriteten av alla dessa recept som är totalt alltså 1096 recept är utskrivna av Karl XII:s egna fältmedicus, kungliga livmedicus.
Lars Mikrander, adlad Liljestolpe. Det är han som har utfärdat alla recept. Ni ser baksidan av ett recept. Det påminner om en kortlek. Det var ju vid den här tiden när man skulle använda material gång på gång. Det var ju papper var ju en bristvara vid den här tiden, och man återanvände naturligtvis då papper på många olika sätt. Här är den gammal kortlek då som man fått. Det ser man även på nästa bild. Här har vi ett hjärta här som då är på baksidan av ett recept, sammanbundet med en liten bit av ett snöre där. Vi ser det även här. Men som sagt, det här stora antalet medicinska recept ger ju en inblick i den karolinska sjukvården och vad man fyllde fältkisterna med, helt enkelt. Och jag har ju haft andra frågeställningar som jag tittat på, som man kan läsa om i boken. Går det att överhuvudtaget ställa en säker diagnos med hjälp av de här läkemedlen och instruktionerna? Vilka var patienterna? Hur kom de tillbaka till Sverige? Vem utfärdade recepten? Och vilka sjukdomar är det mest framträdande i materialet? Och de källor som står till buds, de är inte många. Men det finns några stycken, bland annat den här. Pharmacopoeia holmiensis, Galeno Chymica. Är en handbok, kan man säga. En officiell läkemedelsbok och teknisk handledning för våra apotekare. Och den är skriven helt på latin. Och tillkom i ett brytningsskede mellan två, kan man säga, olika åskådningar. Där vi då har den här nya, bland annat med Paracelsus läror som finns med, och den gamla då, Hippokrates läror. Och här, det här är alltså en förteckning över brukliga medicinska kompositioner och innehåller över 800 stycken sådana. Och de är indelade i 22 klasser. Och även de kemiska läkemedlen finns ju med här då på slutet. Här finns också kemiskt preparerade medel framställda av mineraliska ämnen som till exempel antimon, kvicksilver, vitriol och svavel. Andra källor jag har kunnat använda är bland annat, och man måste naturligtvis ha ett lexikon, latinlexikon är viktigt, väldigt mycket är på latin. Men det finns även en bok som heter Latin för medicinare som också har varit viktig, och framförallt Lindgrens läkemedelsnamn som beskriver vad de här läkemedlen användes mot för typ av sjukdomar. För det avslöjar inte den här farmakopen då från 1686, om jag inte minnas fel. Utan då är man förvisad till andra källor. Det förekommer mycket kemiska tecken bland recepten, så då har jag varit tvungen att använda andra källor som till exempel Urban Järnes här. Urban Järne tror jag de flesta av er känner till. Han var kungens egen livläkare, Karl XI alltså. Och han grundade ju även Medvibrund tillsammans med Gustav Sop som ligger i Östergötland i Västra Nysocken. Och han var ju även ryktbar för sina insatser rörande häxprocesserna i landet under senare delen av 1600-talet. Här ser man några kemiska tecken då som förekommer bland recepten då. Och förklaring till vad de ska föreställa då. Vilket även syns på det här receptet som är tillägnat en av drabanterna som hette Johan Hjärta. En av de mest, om inte den mest berömda av drabanterna. Under Karl XII:s tid, han omnämns av både av den franske författaren och filosofen Voltaire och den brittiske poeten Lord Byron. Så han gjorde avtryck i historien. Och ni ser på hans recept där, som då är utfärdat 1705, den 28 februari. Så ser man att, och det gäller alla övriga recept också, en majoritet av de här recepten inleds alltid med ett datum längst upp.
ofta med året först följt av dag och månad. Och månaden förkortas om det rör sig om januari, februari, augusti, september, oktober, november och december, men inte de övriga. Och man bör ju också känna till när det gäller de här månaderna att de betecknas med siffror ibland. Till exempel september, oktober, november och december. De anges med siffrorna 7, 8, 9 och 10. Så siffran 10 ska alltså föreställa december. Och typiskt är också att recepten i princip endast innehåller förkortningar både vad gäller ingredienser och anvisningar. Vilket naturligtvis försvårar tolkningen. Den här Johan Hjärta som vi ser på bilden, han har fått ett kamfer som är ett slags liniment som verkar upplivande på cirkulationen, andningen och nervsystemet. Sen ser man på bilden en symbol, treudden, som syftar på ett kemiskt tecken. Och det här jag tolkar som aqua calcis, det vill säga kalkvatten, som användes utvärtes mot brännsår och var uttorkande och sammandragande. Sen finns det även aqua rosae, rosenvatten, som var en ingrediens i bland annat ögonvatten. Sen har han fått något cerussa, står det, basiskt blykarbonat. Och kamfor in vie solut, alltså kamfer löst i vinsprit, ett destillat av vin. Sen har jag tolkat det som Salis Saturni, ett blyvitt och destillerad vinetika som användes utvärtes i ögonvatten. Vi ser även symbolen för planeten Saturnus här på bilden. Men hur som helst, det här resultatet blev förmodligen en ganska starkt luktande och grumlig mixtur och dess verkliga effekter kan vi bara gissa om. Men Hjärta överlevde i alla fall kuren. Han levde ända fram till 1740 och dog 74 år gammal, trots att han varit i krig i under hela 21 år. Bland recepten ser vi apoteksvikterna som då bestäms efter det Nürnbergska medicinalviktssystemet och där man då anger olika vikter då, som till exempel libra, uns, drachma, skrupel och den sista lättaste då är grän även kallat. Så arabiska siffror används om mängder bland recepten. Och romerska om stycketal. Här har vi den främste konsumenten, storkonsumenten av recept. Hos honom har jag hittat över 50 recept som är tillägnade honom. Och han var alltså chef för kapten, eller han var kaptenlöjtnant och chef för drabantkåren. Men de här recepten som jag pratat om, de är väldigt svårtolkade många gånger. Och det som försvårar den här tolkningen är ju också att läkarna vid den här tiden använde sig av så kallade polyfarmaceutiska beredningar med ett antal förmodat verksamma beståndsdelar. Och som därmed hade ett brett verkningsområde. Alltid fanns det något som man hoppade skulle träffa rätt, som en hagelsvärm. Den här Horn verkar ha haft sin värsta sjukdomsperiod i slutet av 1704 då han återkommer vid minst 10 tillfällen med sina besvär. Och det här indikerar ju att fältskären eller läkaren hade fullt upp med denne Horn och att hans behandlingsmetoder inte hade önskvärd verkan heller. Här ser vi honom igen här. Och har han fått ett recept här. Bland annat krusa mynta, menta krispa, står det. Och som har han även fått, ja det finns en motsvarighet till det moderna aquamente crispae. Det brukas som ett stimulerande väderkrampstillande medel och som ett fördelande medel. Det är också kräkstillande, urindrivande och värmande. Alltså återigen det här med väldigt brett register, vad man kunde använda det mot. Denne Horn fick ju också väldigt påkostade läkemedel ibland, dyra beredningar, till exempel pulvis pesoarticus sennert som var en kostbar
kostbar blandning av bärnsten, tre sorters ädelstenar, pärlor, besvarsten, sigillera, bränt hjorthorn samt till och med bladguld. Det kan ni se på den högra bilden där. Den visar bladguld som påträffas på skeppet Kronan som förliste 1 juni 1676 utanför Ölands södra udde. Här har hon även fått ett kräkmedel bestående av vinsten och backtimjanvatten. Medlet ger här en retande effekt som utlöser kraftiga diarréer och kräkningar. Uppenbart vill man ju driva ut någonting här. Vi ser att det står vomitiv där. Här har vi en medicinlista som är tillägnad drabantkåren från 1704. Och där ser man ju tydligt vad de har använt för läkemedel. Och enligt den här listan har de fått pulvis presapetus, alltså en utfällning av pulver. Sen har vi merkuriustecknet, det milda kvicksilvret, alltså kvicksilverklorur, kalomel, det som alltså var ett antisyfilitikummedel. Sen har de fått resina jalapa, jalapa harts, som har en avförande verkan. Och sen massa dysentericum. Och vilket kan ju indikera på att det rådde magsjuka vid den här tiden. Och vilket ju ofta gjorde. Och en plastrum, alltså en plåster. Melotenplåster har de fått också. Slutligen, slutligen ett blandning av kamfer som består av mixtura simplicit. Och det här ser ni ett annat läkemedel som var den tidens universalmedel som består av hela 66 ingredienser. Men det är bara ett enda medel av det här som hade någon form av verkan, vilket är opium. Men det var väldigt vanligt för den här tiden. Och skapades ursprungligen som ett motgift mot bland annat giftiga ormbett. Det finns många källor som pratar om de här recepten och man kan se vilka sjukdomar som härskade även på kontinenten, även här hemma i Sverige, vilket man kan se i kyrkoböcker. Som här till exempel de här saxiska fångarna som resten skriver om här. 1704 dödde mycket folk både i städer och på landet av saxisjukan, skriver han här, som de saxiska fångarna införde. Så det här är alltså fångar som har förts över från kontinenten av de karolinska soldaterna, och då har det i Kalmar utbrutit en epidemi av olika sjukdomar då. Och det är det här som prästen omtalar. Jag kan bara slutligen kort nämna att det var inte bara soldater och drabanter som fick recept utskrivna till sig, utan även hästarna. Dessa dyrbara, viktiga hästar fick också recept utskrivna till sig, vilket vi kan se på den här bilden från 1705. Ett recept som är utskrivna till drabanternas hästar. Och så kan jag nämna att de vanligaste sjukdomarna som förekom bland drabanterna är olika magtarminfektioner. Inte helt förvånande. Men även syfilis och mycket andra sjukdomar. Öronsjukdomar, ögonsjukdomar och mycket lunginfektioner. Och förmodligen malaria och en del skörbjugg har man hittat bland recepterna. Och sen slutligen kan jag nämna att den här drabanterna avvecklades 1821, så fortsatte ändå drabantromantiken kan man säga. Och vi kan ju se dem, ni känner igen dem från Kungliga slottet idag. Idag har de ju en ceremoniell funktion där de dyker upp med kungliga, i samband med kungliga statsbesök och giftermål och dop och så vidare. Här ser ni Karl XI:s drabanter marschera fram på borgården på slottet. Och här ser vi dem igen här. Ja, det var väl ungefär det som jag hade att säga. Nu är tiden ute, tror jag. Tack så hemskt mycket, Stefan. Jätteintressant. Du har både moderniserat berättelsen om Karl XII:s drabantkår och inte minst tagit fram det här perspektivet med
sjukdomar och mediciner i din forskning. Jättespännande. Tack. Hur ser det ut, Kerstin, med frågor i chatten? Ja, det har kommit en fråga om läkaryrket. Läkaryrket var väl på den tiden uppdelat i två, medicus och chirurgus, alltså medicinare respektive fältskär. Jag har bilden att militärläkarna var nästan alltid fältskärer. Stämmer det? Ja, alltså det var ju som jag nämnde tidigare väldigt få läkare i den karolinska armén överhuvudtaget, men det fanns ju alltid fältskärare att tillgå, absolut. Det skulle det finnas vid varje regemente minst en fältskär. Och det fanns det även i drabantkåren också. Det fanns en mästerfältskär som man kallades för, som då skötte drabanternas hälsa. Men det var ju skillnad på fältskärare och läkare trots allt, för läkarna hade ju någon form av utbildning och skötte ju mest invärtes behandling av patienterna, medan fältskärarna då var, kan man säga, kirurger helt enkelt. Där man utförde helt enkelt då kirurgiska ingrepp, inte minst amputera ben och armar och liknande, och man la även benbrott rätt och utförde trepaneringar och andra så att säga ingrepp då. Men man fick aldrig skriva recept till exempel, vilket var ju något som läkarna skulle göra. Så visst fanns det skillnad. Man kan säga att fältskärarna var hantverkare medan läkarna skulle vara de mer bildade så att säga. Men det var en vid den här tiden väldigt stor läkarbrist i landet. Det var längre fram under slutet av 1700-talet som det kom igång en ordentlig utbildning här i landet. Det gäller den biten. Mm. Tack Stefan. Jag har en fråga också, och det rör huruvida sjukdomen står i recepten. Du nämnde lite här på slutet att det, som jag uppfattat, att det kunde stå sjukdomar i recepten. Men hur vanligt var det att man såg vilken sjukdom de fick sin medicin mot i recepten? Ja, alltså de är ju väldigt svårtolkade, helt klart. Men det finns på många recept så står det åtminstone vad läkaren hade för avsikt med sin behandling och med sina läkemedel så att säga. Så kan det stå till exempel ibland att receptet är utfärdat för att det ska användas som en brösttinktur eller örontinktur eller så vidare, så att man får helt enkelt en indikation om vad läkaren egentligen ville så att säga försöka bota. Men ofta så har de ju ett ganska stort brett register av olika läkemedel då, som man hoppades skulle träffa rätt någonstans. Men visst, många recept ger i alla fall en indikation om vad man försökte bota och lindra. Mm. Det måste ju vara jätteintressant för medicinhistoriker, tänker jag, det här källmaterialet. Vi har också fått en fråga. Går det att utläsa något om mentaliteten kring sjukdom bland officerarna? Var privata krämpor något skamligt eller fullt naturligt? Det vill säga, fanns det en bit ihop attityd eller var man helt öppen med sina krämpor? Kanske svårt att veta något om. Ja, det var en bra fråga och relevant fråga tycker jag verkligen. Och den är också svår att naturligtvis få ett helhetsgrepp på. Men vid den här tiden, om man ser på, om man nu tänker oss den karolinska tiden, så är det ju en helt annorlunda anda än vad det är idag. När det gäller givetvis synen på sjukdomar och framförallt det här med smärta och vad man skulle klara av, att alltså lidande som man klarar av på ett helt annat sätt vid den här tiden. Jag är ganska säker på att man inte pratade så mycket om det här med smärta och lidande egentligen så, men visst påverkades man av på olika sätt naturligtvis, och det var naturligtvis högst individuellt när det gäller den biten också. Men jag är ganska övertygad om att man bet ihop på ett helt annat sätt. Jag menar, hela vardagen var ju i princip ett stort lidande många gånger.
Och särskilt det här hårda fältlivet. Man ser ju bland recepten att med tanke på den mängd recept som vissa av de här drabanterna hade, så var man ju i princip sjuk ständigt. Och det måste ju vara naturligtvis väldigt svårt att utföra sina uppgifter då, så att säga, som soldat. Det var ju tufft nog att strida, men man var ju tvungen att överleva behandlingsmetoder och alla de här sjukdomarna man så att säga åkte på. Men så det är jättesvårt att få hur man tänkte, så att säga, rent mentalt. Mm. Tack Stefan. Nu har vi två frågor kvar som vi absolut kommer att hinna med. Den ena är: har alla recept översatts numera? Och i samma fråga så kommer också en fundering kring kamfor. Var det en blandning på den tiden och vad innehöll den? Har för mig att det idag endast är ett ämne. Mm. Jag går tillbaka till den ena av frågorna där. Ska se här. Hitta den igen här. Nu ska vi se här. Man kommer ju inte ihåg allt i huvudet, men ska se här. När det gäller kamfer var det tydligen, var enligt min uppfattning i alla fall, kamfer var som ett slags liniment, som man nämnde. Beståndsdelar, alltså det finns ju till exempel tigerbalsam idag och eteriska oljor liknande då. Så att det är ju kan man säga en blandning då med olika eteriska oljor då. Men exakt vad det innehåller, så det måste jag passa på. Det kan jag ta reda på så du får mer exakt svar, så att säga. Det är svårt att komma ihåg alla dessa läkemedel, vad de innehåller, så att säga. Men det kan jag absolut ta reda på. Så den frågan får du gärna skicka till mig. Du har mina kontaktuppgifter på sista bilden här. Där. Så kan du både ringa och mejla i så fall. Jag är inte riktigt hundra på den frågan, tyvärr. Tack. Då tar vi sista frågan. Hur många apotekare fanns det som skulle blanda ihop de här medikamenterna? Ja, det var väldigt få. Enligt min uppfattning fanns det bara en. En enda som då hade naturligtvis då gesäller till sin hjälp, då, medhjälpare. Men i den karolinska armén så fanns det bara en. En hovapotekare som skötte allting då. Så en person tillsammans med sina medhjälpare. Tack. Vi har också fått ett tips om en Facebookgrupp som heter Drabant. Den kan ni hitta om ni tittar i chatten, om ni är intresserade. Så har ni den där. Ja, Elisabeth hade också frågat om alla recepten hade översatts. Ja, just det. Ja, de recepterna som jag har nämnt, de här 1096 recepterna, de är översatta. De har översatt, så att säga då. Men det finns ju, som sagt, det finns ju ännu fler recept som man då skulle kunna titta på, som då inte är utfärdade just i drabantkåren utan till vanliga enkla soldater också, så att säga, officerare. Och till och med även, jag har hittat recept som är utskrivna till fångar som den svenska armén har tagit under kriget. Bland annat saxiska fångar och kvinnor och barn finns det även recept utskrivna till, som jag sett då. Tack Stefan. Ja, tack så hemskt mycket frågeställarna och Stefan och alla som har lyssnat. Nästa lunchföredrag i den här serien är den 20 maj. Och då kommer Anders Nordebring från Riksarkivet i Uppsala att berätta om bruksarkiv, vad de innehåller och hur de kan användas. Som vanligt 11.30, samma tid som idag. Välkomna tillbaka då. Och kom ihåg att ni är välkomna att besöka oss för att söka bland de 80 hyllmil arkivmaterial som finns hos Riksarkivet runt om i landet.
Information om var vi finns, vilka tider vi är öppet och hur du kan beställa fram material till läsesal finns under kontakta oss på vår webbplats riksarkivet.se. Tack för idag. Tack.